ibland kan ett informationsbrev bli väldigt långt. Då kan du underlätta hanteringen genom att skriva in en enkel innehållsförteckning. För att den här ska fungera på rätt sätt så går du först då till lägerskola och här börjar texten om lägerskola. Jag klickar in markören. Jag går till infoga, länkar och bokmärke. Och här skriver jag in ett enklare namn för lägerskola. Inga OAÖ, inga mellanslag. Och lägger till. Som följande hade jag hemma skola. Jag klickar igen så att markören är i början på stycke. Väljer bokmärke. Lägg till. Skolfotografering. Och igen bokmärke. Här ser vi de bokmärken som har lagts till. Än så länge fungerar ingenting, men nu då jag vill länka från den här lägerskolan till platsen här i dokumenten så går jag igen till länkar, men denna gång skapar jag en hyperlänk. Alltså den här länken här ska gå till en viss plats i dokumentet. Väljer hyperlänk, plats i det här dokumentet och väljer läger. Jag markerar hemma skola, väljer hyperlänk, plats i det här dokumentet, hem och skola. Och skolfotografering. Och sådär. Nu fungerar länkningen. Och vill jag testa det, kontrollklicka för att följa länk. Och så kommer vi genast hit. Då du publicerar den här på OneDrive och länkar dokumentet till Vilma så kommer den ju att öppnas i browsern. Och där kommer det att fungera utan kontrollklickningar.